Ja, Johan, ny vecka. Det blev en härlig vecka mot Hammarby, AIK och Broberg. Tre raka segrar. Beskriv summeringsvis, vad är ni nöjda med efter den veckan? Ja, mycket naturligtvis när vi tar 6 poäng och 6 möjliga. Jättebra. Så stegrande tycker jag, eller bra offensiv mot Hammarby, sämre defensivt mot ett bra Hammarby. Och sen mot AIK liksom, det visste vi om att det skulle bli en sån tuff kamp som det blir. Men det gillar väl kanske mest att vi kyliga och lugna trots 0-3 underläge. Starkt att bli tillbaka. Starkt att mot Broberg orka alla dem så som vi gör efter den urladdningen på fredag. Om du ska beskriva just den urladdningen som ni gör på söndagen efter en sån match på fredagen. 10-1 mot Broberg hemma, hur imponerande är det? Nej, men det visar väl lite på den mentala styrkan tycker jag någonstans ändå, att vi liksom orkar göra på det sättet som vi gör. Sen har vi bra utdelning, Broberg lite trötta efter några tuffa förluster tidigare i veckan, så att, men vi lyckas slå hål på dem rätt så tidigt. Ny vecka, en viktig vecka, börjar mot Sandviken imorgon. Vad blir viktigt där? Ja, att vi är bra defensivt framförallt och får en bra bollhållning också. Sandviken är väldigt skickliga på att hålla bollen mycket liksom inom laget och har ju individuella kvaliteter naturligtvis som vi måste se upp med. Så är det, så att vi måste göra en riktigt, riktigt bra match för att kunna vinna där. Har Sandviken imponerat på dig den här säsongen så här långt? Ja, men det tycker jag faktiskt. Jag är imponerad. Nu har man ju vant sig vid att de är så, men det får man ändå säga. Liksom, många unga spelare som har kommit in och gjort det jättebra så här långt. Liksom, och, nej, det är ett riktigt bra bandylag. Sirius, fredag. Vad gör man fram till dess? Vi åker ner till Uppsala efter SAIK-matchen och sover där och tränar på studenternas på torsdagen. Ja, fördriver tiden lite och sen så är det matchladdning under fredagen då för att spela det. Sirius borta, hur tuff är den matchen? Också tuff match. Det är bara tuffa matcher i år så lite tycker jag faktiskt. Så att det är ute 10 minusgrader och så vidare. Så att det är väl inte en omställning för oss, men det blir skönt att komma dit och träna på torsdagen först och få känna lite på den. Lycka till den här veckan. Tack så mycket.